han pratade om det, Hasse Eklund, inför matchen. Just kämpaandan. Falkenberg, ett lag som aldrig ger upp. Adam Erikssons hörna är bra! Det är kvitterat! De ger aldrig upp! Och nu gör Per Karlsson mål! Nu regnar det in mål på Falkenbergs IP. 4 minuter efter reduceringen kommer kvitteringen. Per Karlsson. Han gör sitt första allsvenska mål någonsin. Det blir ingen åtgärd för den lilla knuffen i ryggen på Viktor Claesson.